Ja, tjena, och nu håller på att göra snabblunch här nu då. Det blir en gammal klassiker då. Idealmakaroner och sen stekt falukorv, och sen till det ska jag då ha ketchup. Så att det blir nog bra det, så att jag håller på att fixa och hjälp med lite diska och sånt. Så att det är bara att hälla ut makaronerna sen i gruppslagarna, så att det blir jättebra det där. Så att man tar sådana gruppslag så att jag ska ha dem som mössa kanske. Jag skojade med en förut en gång med den där gruppslagen, så att jag, ja, men ja, så för det här med det är liksom då, så att så att jag ska hålla på och koka nu då, så att jag har bara kryddat med grillkrydda och vitpeppar på korven där, och sen har jag haft lite salt där bara i den. Så ska jag röra om med lite sån där margarin här då, liksom sen när jag blir klara då i makaronerna då, så att här, för sen kan jag ta det därifrån också, det spelar ingen roll, så att, men det blir nog bra, så att nu ska fortsätta kolla på nyheterna. Ha det bästa allihopa. Ja, då har jag fixat med makaronerna här då, så att då, så nu är idealmakaronerna klara här och områden med smör i, och så är det och då färdigstekt och sådana där då, ja, folkhållsskiv, och sen ska jag ketchup till då, så att nu ska jag fixa med det. Ja, då är maten klar, så får jag säga som jag brukar ibland och dinnet här. Så att ja, du har så kokta idealmakaroner med stekt falukorv och lite hint ketchup på då, makaroner omröda med smör för att stekta av korven där då, så att då kryddat med grillkrydda och vitpeppar, såna där två tomatskivor, det får räcka för idag. Så att jag måste äta direkt här nu då, så att jag kan komma iväg och jobba. Hej hej, ha det bäst uppe. Hej. Thank you.